Hej och välkomna tillbaka till andra delen av Pravda. Vi sitter kvar i studion i vårt lilla julmys med Stefans blomma här. Gunnar Bergdahl med jultröja. Absolut. Julkoftan kan man säga. Nu har vi pratat lite grann om året som har varit. Är det någonting mer du vill tillägga där? Vi kom in lite grann på sopiga filmer där, va? Eller ja, det gjorde vi, men det är ju mycket... Det är mycket roligare att prata om bra filmer. Och det man kan säga är ju att det har varit ett fantastiskt fint år också för den svenska dokumentärfilmen. Och du pratar inte bara om den här Palme-grejen, utan det är en rad andra jättefina dokumentärfilmer som har fått ett lite större liv än bara gå i tv liksom, och gått på bio och sånt. Searching for Sugar Man kanske. Till exempel, även om jag inte är sådär, det är ju en fantastiskt rörande historia, men den drar ju närmast mot en spelfilm. Så att om man ska, även om det naturligtvis är sant, som så många andra filmer är baserade på verkligen. Så, nej, men sen är det ju, menar, det finns ju en jättefin film om konstnären Lars Lerin. Det är faktiskt en hel rad saker som har varit uppseendeväckande bra, och inte minst att det har varit kvinnliga upphovsmän. Det här med dokumentärfilm, det har ju fullständigt exploderat de senaste åren. Varför? Jag tror ju att det finns en väldigt... Alltså det är ju så här, om man nu talar allvar om den grejen, så kan man säga så här att när man säger att detta är en dokumentärfilm, och så gör man ju en annan slags överenskommelse med den som tittar på det här. Ett slags ansvar man tar på sig som filmskapare, va? Det här är någonting som är sannare än en vanlig historia liksom. Och det är ju därför, så att säga, som man blir så oerhört tagen. Man öppnar helt enkelt andra emotionella spjäll för den berättelsen som kommer på det sättet. Och det är därför man blir liksom helt knäckt av de här WikiLeaks-grejerna, när man ser amerikanska sådana helikopterattacker där de skjuter ihjäl civila i verkliga livet liksom. Medan man däremot kan se vilket massmord som helst i en Hollywoodfilm och lite lugnt och sånt. Ja, nu kommer den här och uppgörelsen här, nu kommer det 10 stycken dö, det vet vi ju alla liksom. Och det rör inte riktigt på samma sätt. Så att det finns ju ett väldigt intresse bland de som jobbar med den här typen av grejer att berätta historier, naturligtvis, att nå fram till den publikrelationen, va? Så att, och det kan man ju se att det är vanligt att folk verkligen använder sig av olika trick för att göra, så att säga, spelfilmer så verkliga som möjligt liksom. Det kan vara explicit sex, eller kan vara något annat som gör att, ja, men titta här, det är på riktigt liksom. Och det är intressant, men jag tror att det har att göra med ett slags behov av äkthet, och att man gärna vill ha den, man vill gärna öppna den kontakten även som publik då. Så att jag tror det är ett samspel där som är intressant faktiskt. Ska vi blicka lite framåt? Eller? Ja, men jag vill bara börja en sak som har liksom hakat upp lite grann. Ja. För att vi satt ju och snackade innan, och då var det ju, kom vi ju fram till att vi har ju rätt olika åsikter om en film. Och det är ju den här... Nu vill jag alltid säga den på engelska, men eller den franska-engelska titeln. Men en oväntad vänskap heter den på svenska. Ja, just det. Den tycker ju du är urusel, var det så? Ja, urusel, det kan man inte säga att den är. Den är ju välgjord, så att det är ju inte en urusel. Men du gillar den inte den? Nej, jag tyckte inte om den just därför att den... Det är väldigt många som gör det. Ja, visst, det är klart att det är. Vad är det som är ja, men det är dåligt ju... Men nu ska prata vad jag själv tycker. Jag står inte och försöker liksom spärra ingångarna till de här biograferna där de visar en oväntad vänskap, utan tvärtom. Jag har ingen bevis på det. Nej, men helt ärligt alltså. Så jag respekterar människans behov av den typen av... Det är jag helt övertygad om att du gör. Men däremot, om du nu frågar mig vad jag själv tycker, så har jag bekymmer, och jag kan tycka att den här, så att säga, enorma framgången som den här filmen har fått speglar här i Sverige, vilket är väldigt, har ju haft fantastiska publiksiffror, att den speglar ett svenskt behov att se bort ifrån den verklighet där svenska samhället dras isär, där klassamhället blir allt mer tydligt, där vi har uteliggare, där vi har tiggare, där vi har massa människor som far väldigt illa och andra som har det väldigt bra. Glöm det och titta på den här fina filmen om hur goda kompisar vi kan vara liksom. Jag tror att det ligger i det där, och du menar ju inte att alla filmer ska vara någon slags politiska appeller, men
För egen del så tyckte jag att det här var ovanligt stötande, om man får säga så. Då. Oj, så pass. Ja, ja, ovanligt stötande. Ja. Nu vill jag säga lite framåt. Yeah. Nu har vi grävt tillräckligt i det förflutna. Vad har vi att se fram emot? Ja, om vi nu tar en film som kan sägas ligga väldigt nära en oväntad vänskap. Och som också är fransk. Fast och bra. Ja, just det. Och som har premiär nu till jul. Och som är en helt märkvärdig och väldigt speciell kärlekshistoria som också är klassöverskridande, som också är underhållande, som också är allt det där, men som lämnar en helt annan utrymme för eftertanke, men som är så fantastiskt spel. Alltså, den heter Rust and Bone, gjord av en kille som heter Jacques Audiard. Han är lite, han gjorde den här Hjärtas förlorade slag som gick i Sverige med viss uppmärksamhet. Han gjorde en film som var helt enorm som heter En profet. Men det är små, de har varit så små. Ja, jag säger, och nu har han gjort en historia. Som, alltså, hela, alltså, man, det är nästan, man vill egentligen inte berätta den. För den är så bra. Men det handlar alltså om en kvinna som är, tränar såna här späckhuggare på något stort sånt här, ja ni fattar, Kolmårdens delfinarium ungefär. Och så händer en olycka där, det händer, av väldigt dramatiskt slag, och så småningom lär hon känna en snubbe från Belgien som spelas av en superskådis som heter Jeanette, som gjorde den här Bullhead också. Alltså, och så utspelar sig en kärlekshistoria dem emellan, med, och där trickfilmning, alltså Peter Jackson, Sagan och den här Sagan om ringen och Hobbiten och allt det här som är nu, slänger rakt in i närmsta... Varning för spoilers! Ja, men därför att här genomför man från ungefär en liten bit in i filmen till slutet en helt magisk trickfilmning som fungerar på ett sätt som i alla fall kramar i mitt hjärta till liksom... Ja, den är så jävla vacker. Men du kan inte avslöja den. Men jag kan inte avslöja den. Nej. Du ser tagen ut. Ja, men ärligt. Det var det. Det var till och med bättre än Äta, sova, dö. Det var den absolut starkaste filmupplevelsen jag såg den i Cannes då i maj. Va? Och jag var helt knäckt och jag är så sugen på att se om den. Ja, då har vi det framför oss. Ja. Det är trevligt. Ja. Någon svensk film som du... Som kommer? Ja. Ja, inte nära. Nu är det sån här Sune. Rallybrudar 2. Ja, nej. Sune och... Nej, det är inte riktigt... Där kommer någon ny sån här Sune-historia. Ja, inte jul. Så, all inclusive. Nej. Eller men däremot så finns det ju mycket. Det finns ju alltid mycket att se fram emot. Alltså, svensk film mår väldigt bra konstnärligt, skulle jag vilja säga, just nu. Med en ung, pigg generation och inte bara det, utan men nu har vi precis haft en ny film av Jan Troell, 81 år gammal, 81 år ung får man nog ändå säga. Var den bra också? Ja, det var det. Det var bra. Det var lite tveksamhet i det svaret. Men, ja, det var du svårt att säga att han inte riktigt är bra. Du dunkade in en 4 i betyg. Ja, det gjorde jag. Därför att den har, alltså, Troell bär alltid med sig sådana saker som är enastående, vackra, och han har en slags poetisk känsla som... Ja, han är bara, det är lite speciellt så att säga. Det är ungefär så att Widerberg sin känsla för det här med liv och människor och så här, och tror jag har en känsla för bilder och hur det ser, alltså, som är, ja, det är häftigt. Men sen kommer ju förhoppningsvis Mikael Marcén, han som gjorde Kolgull, och går loss på Claes Östergrens Gentlemän. Och det är ju ett projekt som jag känner väldigt, det vore ju fantastiskt roligt om det kommer till skott, för det kan nog bli en väldigt fin film, tror jag. Det är ju en superhistoria för de som har läst boken, och med just Mikael Marcéns enorma känsla för att återskapa en svunnen svensk tid, som han har verkligen visat i Lasermannen och även i Kolgull. Liksom, det är, ju, jag menar, är det någonting som är bra i den filmen, är det egentligen tiden. Mm. Den boken är ju jättegammal. Alltså, varför har ingen försökt sig på att filma den innan? Ja, det är svårt. Ja, de här bröderna. Jag tror att det är en ganska knepig uppgift. Ja. Och sen är det ju så också att så fort tiden går så blir det ju alltid svårt om man vill behålla... Alltså, alla historiska berättelser är ju en utmaning, för det kostar en massa pengar att återskapa sig. Så att det är ju lättare att bara ställa upp en kamera och köra. Tarantinus nya. Ja, den kommer ju nu snart, ja. I januari, tror jag. Vad heter den? Ja, vad är den heter? Django Unchained. Ja, okay. Precis, så är det. Det verkar ju vara en
ytterst våldsam Vilda Västern-film. Jag tog upp den för att jag är sån grym Tarantino-fantast. Ja, ja, du har alltså droppat detta. Tarantino är ju världens bästa regissör som dessvärre aldrig har hittat något riktigt att berätta. Så att, Oj då. Men han är ju alltså Reservoir Dogs liksom, är ju en fantastiskt välgjord. Alltså det är ju filmhistoriens absolut bästa skolfilm, för det var det faktiskt. Men man kan ju hoppas att han ska hitta någon story också. Jag hoppas på att få gå på bio nästa år. Ja, för det absolut. Har inte jag gjort den enda gången under 2012. Ja, det är det som vi har sagt. Ja, så är det. Vad hoppas du på? Att Tarantino-filmen ska vara bra. Nej, att Die Hard 5 skulle funka. Nej, jag skojar. Jag ser fram emot mycket. Ja. Jag hoppas att väldigt många människor går och ser Rust and Bone av Jacques Audiard när den har premiär nu den 21/12, tror jag. Ja, den har sålt in bra. Ja, det hoppas jag verkligen. Missa nu inte den. Gunnar kommer inte stå som en spärr i biografporten den här gången, bara så ni vet. Vi tackar väl dig, Gunnar, för att du tog dig tid. Förstå. Ja, Stefan. Ja. Ja. Mm. Och en god jul och ett gott nytt. Ja. Hej på er.